Innan jag tog emot Jesus så var mitt liv väldigt... Det var fartfyllt, det var full rulle. Det var en ständig jakt på att fylla ett tomrum inom mig. Innan så jobbade jag inom försäljning och jag älskade försäljning. Jobbet som jag hade var väldigt utmanande också. Jag hade ett utmanande säljjobb som gjorde att jag blev väldigt orädd att ha mig an olika typer av situationer. Det här jobbet gav mig också pengar och då gav det även utrymme för att festa, vilket jag älskade. Det var det enda som kunde stilla mig och där jag kände att jag fann någon typ av ro och frid. Men det här var ju bara tillfälligt. Det här var inget som stillade, som sagt, det här tomrummet. Ju längre tiden gick så tog festandet över större delen av mitt liv och jag började missköta mitt jobb. Och där blev saker och ting hopplöst. Jag hamnade i mörker och saker och ting blev väldigt meningslösa. Så jag ville bort från allting, bort från verkligheten och jag valde att då flytta från Sverige och bara ta en paus från mitt liv. Då flyttade jag till Australien. Australien var en otrolig ögonöppnare. Det var ett helt annorlunda land än från Sverige och passade mig perfekt. Och där började något inom mig, något annat sökande. Någonting inom mig började vakna till och jag började förstå att allting är möjligt och jag började höra om olika typer av läror där man kunde attrahera saker som du tänkte på och det blev för mig det blev magiskt nästan, kan man säga. I det här som jag började läsa då också så var det mycket som pekade mot Bibeln. Så redan där tror jag att Gud började tala till mig. Men i allt det här så reste jag ännu mer. Jag festade ännu hårdare. Det blev bara mer och mer och mer att försöka fylla det här tomrummet och mer pengar och allting. Men fortfarande, ju mer jag fyllde mitt liv med pengar, med fest, med resor, allt vad som kommer med det, så blev det bara tommare. Det blev bara tommare och tommare. Det som drog mig till Gud var ju den stora frågan inom mig, hur och vad som skulle kunna göra mig nöjd. Jag började undra, vad är det för fel på mig som inte kan vara nöjd med de här sakerna? Som utåt sett är det enda du ska behöva för att ha ett bra liv. Men för mig funkar det inte. Så att i det här sökandet så var det var några vänner till mig som började ta med mig till kyrkan. De började tala om Jesus. Det var inte helt nytt för mig med tanke på det som jag hade redan börjat läsa och sökt i. Idag följer jag Jesus, jag har gett Jesus mitt liv och han är herre över mitt liv. Och det har fått en mening, det har fått en större mening mitt liv. Och man har fått en insikt i saker och ting. Att veta att Gud är med en ger en så otrolig trygghet. I dagsläget så har jag arbeten i min församling. Jag har ett jobb och även vid sidan av mitt jobb så driver jag mitt egna företag. I församlingen så jag har min egen hemgrupp. Jag har ansvaret över evangelisationsarbetet där vi är ute och predikar om evangeliet på gatorna här i Stockholm. Att leva i tro, det är en stor skillnad gentemot när man inte hade någon tro. Förut så var jag min egen Gud och jag levde livet som min egen Gud. Jag ville göra vad jag ville. Idag vet jag att jag har en Gud som står bakom mig. Att jag är högt älskad av honom oberoende på vilka typer av situationer som jag är i. Jag vet att Gud alltid är med mig och att även om det inte är lätt alla dagar, man går igenom prövningar och saker kan i just den stunden inte ens verka logiska, så vet jag med tanke på vem Gud är. Du har en fader i himlen som hela tiden som älskar dig och har någonting bra för dig. Innan så förstod man kanske inte varför man gick igenom vissa saker. Och än idag så kanske jag inte förstår allting, men jag vet att Gud har en plan för mig. Och jag kan se den förändringen han har gjort i mitt liv, vad han har gjort under bara de här få åren som jag har följt honom. Som det ger mig en tro jag kan utstå. Det jag skulle vilja säga till någon som är där jag var innan jag mötte Jesus, det är att öppna upp ditt hjärta för Gud. Han kommer att möta dig. Våga
Våga öppna upp ditt hjärta och söka på riktigt, även om det kan kanske gå emot dig själv. För ofta så är det där vi behöver vara. Ibland är det på botten, när man är på botten, som man verkligen vågar, liksom, där hjärtat ropar på riktigt. Då kommer Gud att besvara dig.